Hej allihopa! Så Hur Jag Byggde Mitt solkraftverk. Nummer 1. Inverter med sinus. Nummer 2. Laddregulator MPPT. Nummer 3. Automatisk överföringsbrytare. Jag skulle vilja visa alla hur mycket testning jag behövde göra för att skapa den starkaste möjliga strukturen för solpaneler till lägsta möjliga kostnad. Detta är försäkring på computern jag beställde. Nummer 4, nummer 5 och massor av fria skruvar. Nummer 6, nummer 7, 8, 9 och nummer 10. När det gäller nummer 11 man kan se solsmodulfäste, en klämmor av aluminium. På nummer 12 vi ser klämmor i rostfritt stål. Deras styrka upp till 100 kilo. Och under tiden kommer jag att visa er alla stegen för att montera benen till solpanelerna. I februari 2024 jag skapade 40 ben för solpaneler. Liksom steg nummer 1. Nedan jag visar jag huvudstegen. Här steg nummer 2, 3, 4, 5. Och sen steg 6, 7, 8, 9, 10, 11 och extra på taket steg 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ser ut som steg 18 och 19. Här är struktur 2 ben. Nummer 20 och 21. Här borta kan alla se hur jag lyckades bära upp 10 solpaneler på taket utan hjälp. Här och nu, under tiden, jag kommer att visa er igen vilka andra komponenter jag använde i min projekt. Okej, nu kör vi! Nummer 13, 100 meter elkabel. Nummer 14, solkablar terminaler. Nummer 15, 100 meter rätt solcellskabel. 16, 100 meter svartcellskabel. 17, kabelkanaler. 18, PVC-rör. Nummer 19 och 20, en massa leddioder. 21, rörelsesensor natt 12 volt. 22, rörelsesensor 12 volt. 23, rörelsesensor justerbar 220 volt. 24, runda kabel trots klämmor. Nummer 25, snabbkopplingar upp till 50 amp. 26, trådlindat multifunktion. 27, kopplar batteriterminaler. 28, kopparplattor. 29, kopparskruvar. Nummer 30 och 31, kuber som samlar kablar till en. Blått är minuspolen, men rätt är plus. 32, mini-elektrisk cirkelsock. 33, digital klämmätare. 34, batterikapacitetsmätare. Nummer 35, intelligent pulsreparation av batterier. Avsvavlare. 36, mätning av temperaturen på terminaler runt kablar. Över 200 ampere. 37, med energilagringssystem. 12 volt. 38, 9 stycken solpaneler. 420 watt. 39, en solpanel. 385 watt. Nummer 40, universal skena. Och det är viktigaste är säkringar och fläktar som ibland måste köpas igen. 41, säkringar 16 amp. 42, säkringar från 40 till 100 amp. Och äntligen nummer 43, inverterfläkt. Wow! Jag klarade allt! Uff. Nu, låt oss kolla om allt fungerar. Ström,
från solpaneler, nästan 200 amp. Där. Ström från inverter 200 amp. För med stålspetsar var det nästan 50 grader. Så jättevarmt. Efter att bara ha använt koppar. Nu med kopparspetsar är bara max 34 grader. Här kan vi se produktion av enskilda paneler kopplade i serie mot väster. Och parallell kopplat mot öster. Jag ställer in en kompromissledningsspänning, MPPT, flytande och absorption för blysyra och AGM-batterier. Nu kan vi kolla hur hårt varje batteri arbetar. AGM. Små batterier producerar lite ström, stora producerar mycket. Allt fungerar. Välkommen att gilla min kanal!